Stockholm, Sveriges huvudstad. Staden där sött möter salt, där glassen ersätter lunchen och där kollektivtrafiken alltid är i tid. Här bor jag. Men jag sitter inte här och slappar, nej, för jag har ett uppdrag. Mitt uppdrag är att undersöka 5 saker om Skottland. Vilka saker bestämmer ni? Därför är jag nere på stan med mitt lilla anteckningsblock och frågar runt. Hallå där! Vad tycker du att jag ska undersöka? Whisky. Aha. Höga kullar och kilt och män utan kalsonger. Jaså, det tycker du? Ja, jag frågar vidare. Kilt. Jag skriver ner kilt. Golf. Kilt. Whisky. Haggis. Rutigt. Menar du kilt? Ja. Haggis. Säckpipa. Golf. Golf? Skotsk whisky. Tack så mycket. På mitt block har jag nu skrivit ner haggis, kiltar, säckpipor, golf och whisky. Ja, nu finns det inte så mycket mer att orda om, utan jag tar mina anteckningar, hoppar på ett plan och flyger mot skottlänningarnas land. Det här är Dokumentären, där jag, Helge Skoog, har fått uppdraget att undersöka våra svenska fördomar om Skottland. Och min resa börjar i Edinburgh, Skottlands huvudstad. Här kan man njuta av säckpipans eviga toner, skåla på en pub med ett par tjocka engelsmän och kalasa på mat från världens alla hörn. Och nu när jag tänker på mat börjar jag faktiskt bli lite hungrig. Undrar om det här stället har något gott att bjuda på. Här fanns det korv. Långa korvar, tjocka korvar och smala korvar. Men jag är inte här för att undersöka korv, nej. Kanske slaktaren och ägaren Sandy har det jag letar efter. Ursäkta, skulle jag kunna få en haggis, Sandy? Is our chef in? Give him a shout, see if he's got some haggis for us. Haggis är ju Skottlands nationalrätt. Minute. Tack så mycket. Haggis serveras ofta med potatismos och rotmos. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker den ser ganska tråkig ut. Undrar om den går att äta. Sandy, tycker du om det här? Oh, I love it. Oh yeah, beautiful. It really is, it's lovely. Jag tycker fortfarande att det verkar lite småskumt. Men kanske blir jag mer sugen om du kan förklara vad det är i. These are the lungs. And ushes of a lamb, you see? And in here lies the heart. The heart goes in there. Sandy, Så- jag pausar där. Det där såg inte speciellt gott ut. Jag tycker vi förklarar det på mitt sätt istället. För att göra haggis behöver vi först ett får. Nästa steg är att montera ned fåret. Efter att köttet på fåret har använts kan man säga att det som sen finns kvar är grunden till en haggis. Först har man att blanda hjärtat tillsammans med lungorna och levern. And then we mix in the oatmeal and onions. Ja, All right? Along with the seasoning. kryddor är viktigt. Now the seasoning is salt, black pepper, nutmeg, coriander, mace. All goes into that. Och efter kryddorna tar man traditionellt fårets mage och fyller den med blandningen. So these are all cleaned and all spotless. They're filled up and then cooked again. And when it's cooked again, the meal swells and it comes up to a nice sort of haggis. Och efter att haggisen har kokats igen så är den klar. Jag tror inte riktigt haggis i min melodi. Jag tycker nog att maten i Sverige är bättre. It would be true to say that probably the origins in the haggis, of the haggis, lies in Sweden. Oj, Norway, Sweden. jaså? And probably the Vikings brought the idea across. Jaså, ja, men om jag kisar lite så kanske jag ser de svenska dragen. Husmanskost, smarrigt! Mätt och belåten stryker jag haggis från min lista och rör mig vidare till nästa punkt. Kilt. Hi Helge, come on in. Man tackar. Kilten har använts av skottlänningarna sedan 1600-talet och är en manlig kjol med en liten väska på magen. Ägare av den här butiken är Gordon Nicholson. Gordon, jag har alltid funderat på en sak. Varför har ni skottlänningar kjolar på er? Well, we wear a kilt today. Firstly, it's part of Scottish history. Secondly, they're very comfortable. Thirdly, they're very stylish.
and it gives an identity as well. Identitet är viktigt. Och när du säger det börjar jag faktiskt bli småsugen på att byta ut mina för tajta byxor mot något lite luftigare. Men modemedveten som jag är undrar jag självklart vilka färger och mönster som finns. The tartans, nowadays it's family names. Each family has its own tartan. You can also design your own tartan if you wanted. So I think there is actually a Swedish tartan out there. Yes. So you could actually have your very own Swedish tartan design. Jo, men en svensk kilt skulle passa bra. Hur stor tror du att det måste vara för att räcka runt midjan på mig? Double this, I think. Va? Oh no, that's 60 inches. Nej, nu tog du väl i lite väl mycket. Ja, vi kanske kan prata om ett annat mått istället. Hur mycket tyg går det åt för att göra en kilt? It's basically 8 yards material, which is 7.3 meters of material. 7,3 meter! Oj, vad långt! Lika långt som en giraff. Med hatt. Och efter att tyget har valts kan man börja sy. Kan du förklara hur du gör en kilt? This is an unmade kilt. There's nothing. That's it. And that's your cloth there. And we sew up all the pleats to your exact sizes. Aha. And once we've done that, that's the inside of your kilt. And then that's the back of your kilt. And then it should hopefully fit you. Ja, förhoppningsvis. Jag har ju tydligen en midja på 152 centimeter. Men innan jag skaffar mig en kilt måste jag fråga, Gordon, vad har man under? What's under the kilt? Nothing, because everything's in perfectly working order. Din rackare där. Efter det svaret säger jag tack och hej och pipar vidare till nästa del i mitt uppdrag. Det är dags för mig att träffa Blue McMurtry. Och förutom att klä sig efter sitt namn är han en duktig hantverkare. Vad gör du för något? And I make bagpipes. Just precis, han gör säckpipor. Det betyder att han gör piporna till säcken på säckpipan. Men vad är det som gör säckpipan så speciell? Well, the bagpipe is the only instrument that we've actually got that continuously sounds, and that's with the aid of the bag itself. If there's no bag on the instrument, it's just a pipe. Now, the bag is there to take over from the lungs when the piper takes a breath, and the arm squeezes the bag to force the air through the reeds to produce the sound, and the arm takes over from the diaphragm. That allows the piper to take a breath and then to start blowing into the pipes again. Just det, men hur tillverkar man en säckpipa? In order to make the Great Highland bagpipe, we need to use wood. The wood we use is African blackwood, comes from places like Mozambique, Tanzania. Very dense timber, very expensive. Ja. After we've chosen the material, we then have to round the wood and take it from the square blocks into a cylinder. Och för att göra det stoppar Blue in träbiten i en svarv. Once it's in a cylinder form, then we can start drilling the hole through, because obviously we need a hole in it to make a pipe. No hole, no air, no pipe. We're then going to go over to the finishing lathe and shape it and put the patterns on and so forth that we need. Nu är det dags att börja forma pipan. I en säckpipa finns det hela 14 olika utsnidade delar. Och den delen som Blue svarvar nu är blåspipan. Den delen som man blåser i för att få luft in i säcken. Sen är det dags för ännu mer dekoration, elfenben. Men nu för tiden använder man sig inte av elfenben utan av plast. Sen svarvar man lite till. Simsalabim! Klart! Nu återstår bara att testa den. För en så fingerfärdig man som Blue tar det ungefär en vecka att snickra ihop en hel säckpipa. Och medan de vackra, skrikiga, monotona tonerna ekar i mitt huvud går vi vidare från en spelande gubbe till en annan. Men han spelar inte musik utan golf. Sporten som gav namn åt en bil och satte ränderna på Tiger Woods. Men John, varför är det så populärt att spela golf just här i Skottland? Well, I think the fact that golf originated in Scotland. Musselburgh, the 9-hole course,
is the oldest course in the world, dating back to the mid-1500s. Oj. Mary Queen of Scots played there. Oliver Cromwell had his camp there when he came up here to so-called get rid of the Scots. And links courses, very hard to find in other places in the world. So, Jaså. that's why Scotland is popular. And obviously the scenery and also the history of Scotland as well. Och nu ska vi få en demonstration av ett proffs. Vilken sving, Stig-Helmer skulle vara stolt. Här ser vi hur avkopplande golfen är. Man hittar sitt inre lugn och blir aldrig frustrerad. Och då tycker jag att vi går vidare. Får! Nej, inte du. Golfbollen flyger in mot stan i en väldig fart. Hoppas den inte träffar något ömtåligt. Nej, inte whiskyaffären! Helge, what did you do? Förlåt. Oh, that's okay. Ja, tack. Efter en klumpig entré har det blivit dags för whisky. Det flytande guldet har länge fått människor från hela världen att grimasera. För att lära mig mer är jag nu i en whiskyaffär och pratar med Anna. Och Anna, jag måste ju börja med att fråga dig självklara. Tycker du att whisky är gott? I really enjoy drinking whiskey myself, so I really like it. I think in general it's very good for Scotland. It's got a big following, so in general I think that whiskey is a really good thing. Ja, men varför ska man dricka just whisky? Om jag vill förvrida ansiktet så kan jag väl lika gärna dricka citronsaft. Whiskey is one of these drinks that kind of attracts people to it. It's got a great heritage to it, and a lot of the world sees it as an aspirational product. It's just something people enjoy drinking, and when you kind of see people drinking it, you kind of want to be a part of it. Even people I know that don't like whiskey always say, I want to be able to drink whiskey, even if they can't. There's just a mystique about the whole thing. Det är alltså något mystiskt i görningen som är anledningen till grimaserna. Kan det vara någon ingrediens i whiskyn som får till mystiken? Single malt whiskey only contains 3 ingredients: barley, water and yeast. That's all that ever goes into it. And there's 3 essential stages. Fermentation is after you have managed to dissolve all the sugar out of your barley. You then add yeast and make a beer. You then take this beer and take it into the next stage, distillation, where it's distilled in copper pot stills at least twice here in Scotland. It then goes to the third stage, maturation. It has to be matured in an oak barrel for at least 3 years to be called Scotch whisky. No single malt whisky you ever have here from Scotland will be less than 3 years old. And we will always use barrels that have been used for something else before, predominantly bourbon or sherry. It's very rare to find a new barrel being used to make Scotch whisky. Ja, men det var ju inte alls speciellt mystiskt. Nähepp. Men det kanske är den guldlika färgen som är nyckeln till hemligheten. They vary depending on which casks they've aged in or how long they've been in certain casks. Also, some distilleries like to put caramel colouring in it. So it means that if every time the whiskies come out the cask, they can be slightly different colour. So they put some colouring in it only on some whiskies, just to make all the bottles look the same, because if you're looking at a shelf full of the same whiskies but they're all different colours, it wouldn't look very good. Also, some people think that the darker whiskies look more appealing, so they put but it depends on the distillery if they prefer to put the colouring in or not. Inget som avslöjade hemligheten där heller. Hur som helst är det gott så jag tar en liten hutt. Gör en grimas och stryker den sista punkten på min lista. Ni har följt mig på en resa genom era fördomar och tankar om Skottland. Jag hoppas att ni har fått svar på era frågor. Innan jag, Helge Skoog, eller som de kallar mig här i Skottland, Sir Helge Forrest, säger tack för mig, så återstår bara en fråga. Vad har skottarna egentligen för fördomar om oss svenskar? Hallå igen, vad tänker du på om jag säger Sverige? Vikings. Jaså? Du då, Gordon? Vikings. Du också? Vad säger ni andra då? Vikings. Vikings. Viking. Vikings. Vikings. Vikingar alltså? Jag förstår inte vad ni menar.